Rutinerade den Kim Rostal är klar för Västerås IK. Och vad var det som lockade med just honom? Jag tycker att det är ganska mycket som lockar med honom. Jag tycker att han har hela paketet. Han har skillsen, han har skottet, han har karaktären och han går även i trafik. Så att han har lite av allt möjligt skulle jag vilja säga. Och jag vet ju att du inte vill stoppa in folk i fakta. <laughs> men, men vad, vad ser du några stora nytt? Donar med honom i det här lagbygget? Är han den offensiva kraften eller är han den defensiva? Alltså vad placerar man in honom där? Nej, men han kommer ju vara en offensiv kraft, men sen kommer han även bidra som karaktär i de övriga bitarna, både vad gäller träning och hur man ska vara på match, alltså förberedd på alla sätt och vis egentligen. Och hans stora spetsegenskaper då, vad är det man plockar fram där hos honom? Men Han har ju ett fantastiskt avslut, han har ett eh, bra skott, bra slagskott, snabbt handledskott och men sen har han även en eh, spelförståelse, han kan även vara framspelare så att han har eh, båda de eh, säger. Det är också en stor spelare, hur pass mycket fysisk spelare han har i, i det fallet? Nej, men han spelar fysiskt, han tycker om att spela fysiskt, att använda kroppen och som jag sa tidigare liksom gå på insidan. Han är inte en utsidig spelare utan han vill ta sig till mål och vara i den det här området. Men ligger han på gränsen där eller hur brukar det vara där i utvisningssituationer ja, ja, men, och så vidare? Ja, men han kan vara på gränsen att uh, ibland kan det vara lite för mycket av det goda. Uh, det här med att han är högerskytt också, berätta lite grann för de som kanske inte har koll. Varför är det så viktigt att ha just högerskyttar i laget? Ja, men det är viktigt att ha en liten mix av det, speciellt när vi kommer till powerplay då vi kan ha killar som kan skjuta direkt på den positionen från half -wall, och då, då funkar det ju inte att ha en leftare för att man ska få det optimala läget att kunna skjuta ett direktskott till exempel. Och just powerplay då, är han tänkt att användas just i skottpositionen då i powerplay? Ja, men det, är i, det, det tycker jag att man ska utnyttja hans uh, vassa skott och så har vi Komarek som är en bra framspelare så att det tror jag kommer funka bra. Men just Komarek då, är det här en potentiell lekkamrat till honom? Nu vet jag att det är tidigt med formation ja. och så, men är det liksom tanken att de här två skulle kunna passa ihop? Ja, men det är det definitivt och de har ju spelat tillsammans förut så att de känner varandra. Ni väljer också skriva ett längre avtal med honom, över tre år. Hur resonerar ni kring det? Nej, men vi, vi vill ju att den här killen, Kim, då ska vara en del av den kärnstommen vi vill bygga i, att han ska kunna stå för det vi vill stå för över tid och Sen att han dessutom har spetsegenskaper så är det en stor fördel och att vi tror på honom stenhårt. Han är bara 27 år så att han är inte färdig med sin karriär på långa vägar. Men det blir ju också en, en ny stomme kärntrupp som du säger och känner du liksom, att många av de här spelarna är potentiella lagkapten eller assisterande lagkaptener som du plockar in? Ja men det tycker jag. Många har egen, bra ledaregenskaper och kan uh, stå för det vi vill göra. Sen får vi se helt enkelt vilka det blir men uh, det, det är definitivt uh, många som har den kvaliteten. Men vad ligger då bakom att en tidigare poängkung i SHL och även landslagsspelare och väljer att kliva ner i hockeyallsvenskan? Men vi har pratat ganska länge jag och Rosdal och han går igång lite grann på det vi vill göra här och att vi vill göra en liten rebuild och bygga någonting som är hållbart över tid och att vi vill försöka vara en kandidat och gå upp till SHL om vi inte gör det nästa år så ska vi göra det år efter eller år efter där. utan vi, vi tar det i den tiden och den takten som det tar och vi kommer att justerar det här laget från säsong till säsong och vi ska bli lite bättre hela tiden och vi ska vara ett stabilt lag som ligger där uppe i toppen och är med och nosar på SHL konstant egentligen. Vi vill inte ha några större dippar där vi liksom inte är i ett slutspel och går en bit. Det var inne lite grann på det då. Hur är han utanför isen och vad har ni för nytta av han där? Ja, men jättebra nytta. Han är jättebra lagkamrat och han står ju för de värderingarna som vi vill att en kärnspelare ska göra så att där, där är han jättenyttig. Och jag antar att också ett plus i kanten att han är svensk och ni har stenkoll på honom, för det blir ju lite den profilen på spelare som ni plockar in, väldigt mycket svenska spelare som har spelat länge i Sverige. Ja, det, det vill vi ha. Det är viktigt att man har en med av svenska spelare, sen kan man krydda det med någon utlänning här och där, men det viktigaste är att vi har svenska spelare som vet vad det handlar om och kan foga in eventuella spelare som kommer utanför landsgränsen om man säger så. Ja, för det var lite det analysen var från förra säsongen, det här med kärntruppen som ska forma de som kommer utifrån, inte de som kommer utifrån som formar kärntruppen. Exakt så, och det, så vill vi inte ha då. Men framöver då, nu har du ju satt de här spelarna på, på plats, känns det som att det kan dyka upp lite fler utländska namn då, framöver? Ja, vi får se, jag tycker att vi har ganska spännande svenska spelare på listan också fortsättningsvis, men vi får se lite längre fram, men där kommer inte att komma någon utlänning om man ser transatlant eh, en på ett tag, utan det får vi se om vi lyckas få in den kvaliteten och de egenskaperna som vi vill ha fortsättningsvis på svenska spelare. Vi, vi går det här spåret alltid först all out som man säger. För det har ju också varit så många gånger att man vill vänta med några platser in i det sista. Det finns NHL camper och så vidare och så vidare. Men hur ser du på det i, i år då? Vill du helst bygga klart truppen i den mån det går innan sommaren? Helst vill jag ha så många som möjligt i fysträning hos oss från start, men sen vet jag ju att det, det är ganska svårt att få en helt full trupp redan nu till maj, men så några platser kommer nog ligga lite vakantet, ett det skulle jag tro. Så att det finns ju ändå luckor kvar även när vi drar igång för säsongen tror du? Ja, det kommer det göra.